LM Activator är en prefabricerad tandskena för växande patienter som stöder gynnsam tillväxt och utveckling av ansikte och käke. Den optimala tiden för behandling med LM Activator är i tidigt växelbett när de första tänderna byts ut. LM Activator reglerar tänderna, aktiverar tillväxten i underkäken och vidgar tandbågen i växelbettet. Användningen av tandskenan korrigerar och reglerar sagittala och vertikala förhållanden samtidigt. Inga separata behandlingsfaser behövs. Bettet kan kontrolleras på ett tredimensionellt sätt. LM Activator är lämplig för behandling av stort överbett eller djupbett, för stort horisontellt överbett, öppet bett, trångställning, anteriort korsbett och angle klass 2 eller tendens till klass 2. Denna 8-åriga pojke hade ett djupbett och ett horisontellt överbett. Efter 12 månaders behandling kan man tydligt se resultaten. Tandskenan fungerar som en guide som styr de erupterande tänderna till de rätta positionerna på bågen och bågarna till rätt inbördes förhållande. Kontaktytan dämpar erupteringen av tänderna, märkt med rött. I molarområdet har tänderna ingen kontaktyta, märkt med grön, och tänderna kan eruptera. Tandskenan aktiverar mandibulär tillväxt och sagittala och vertikala förhållanden korrigeras samtidigt. LM Activator fungerar som en guide för att korrigera och styra de erupterande tänderna och växande käkarna. LM Activator är en ofta använd förebyggande behandlingsmetod för tidig tandreglering, vetenskapligt bevisad med forskningsresultat och evidens. Ytterligare information finns på lmdental.com.